Nalle. I motljus. Det var pigg den här. Det var fin han. Ja. Jag skulle ha på kameran då. Det var jätteroligt att kolla på filmerna. Fin fisk. Den. 5,8. 5,8. Bra. Oh. Jag höll på att flytta med. 5,8. Rakt in i gapet. Jävla hugg. Förvånad om man får den här. Lite senare om man har det. Ja. Men det, tänk om de kunde hugga med röven varje gång. Jävlar vilken fight. Hugga med. Vilken annorlunda grej. För att vara, nu rövfångad. Aldrig var med om förr. Nytt pers på röv. I med röven nu. Got the sunshine, I got the fever, and this weather's been keeping me in. Keep your good advice, I don't need it now. All this heartache is keeping me thin. This time I'm leaving. Just come on, show me something I've missed. Feel like an apple hanging with the oranges. Nothing good gonna come out of this. Looking like you, got my heart and soul in a plastic bowl. Looking like you, what you gonna do? What you gonna do? Den skapar skadad den där då.
Ja, det är mörker. Han tar ni det? If you ever get bored, you know I got a heart of stone. When you wanna be alone, you know I'm waiting by my phone. But you will never call. You see that as your fault. I planned you in my future, but your future had other plans. I took you in my hand just to show you who I am. And you left without saying goodbye. And you left without saying goodbye. And you forgot all the bad times. And you're wasting all the good. Your eyes can start a fight under the neon light. 8. And you took me by my hand. Ska jag hjälpa dig eller? Told me who I am. Där, gör han. Left without saying goodbye. And I left without saying goodnight. And you forgot all the bad times. Fint. And you're wasting all the good. Håll upp den lite. Hej. Känns inte jättebra det där. Rimma på så låg vi vid träbåt. Då hittade vi upp och skulle släppa ner en droppe, sånt där drag. Och Sven-Ivar stod och höll i spö och så ska jag då köra.
där 5 hästarna nu. Och så såg jag Trageberg, vi skulle köra upp över vattnet. Spinnan kommer ju som Ystad. Ja. En stor öring. Och då det var ju 3 båtar. Och till slut fick vi ju innan nu. Och så då vi då satt oss ner, då hörde man åren. Vi var ju så nervösa. Jag tror jag var på 3 och det blev 3 kilo. Ja. Och så han huggit och vi körde med 5 hästar. Då smäller det bra. Allt som gick. Ja. Boom! Vad var det då? Ja, det var en öring. Annat finns inte. Det här är den största hova vi har. Drilla han fint nu då. Ta. Den där får du inte tappa. Nej, Jag förlåter det aldrig. Aldrig. Mitten där bak. Det blev en bra start. Det var hårt där. 10 så grann. Men kära sätt. Ja, sett. Kolla. Nej, inte gör han det va? Woho! Det är vilan lite. Lite lång. Där får flugan i huvudet. Ja. Juhu! Titta, människa. Oj, vad grön och grann. Aktkläda. Vi ger nog bränsle åt den där. Var rädd, vi ska... Borde säga. Och så hade man ju gummistövlar. Ja, det är han va. Wow! Vad heter det? Ta och bromsa under med handen. Han ser stor ut, Helena! Jag har 28 minuter kvar på filmen. Så du kan drilla en stund. Oj, han ser grov ut. Det här också var ett ordet vi. Titta! Äntligen. Kroppslig. Det kan ju vara lite mager. Nu ser man på. Är man matbar eller inte. Oj, oj. I wanna be where I belong, I wanna be where I feel strong. Disappointment's been running wild. Lately I've been out of my mind.
mine. Trying hard to stay alive, fighting hard. Här lyfter man ju. Ja. Han har ätit någonting nyligen, såg det ut som. Nej, ost blir bra. Vad gör det? Det var fint. Juhu! Provgrej. Titta! Vad har du fått på kroken? Hej då. Hej. Oj, oj, oj. Eller? Brukar man så här ibland? Ja, när de kom i ytan. Det var så och det ser ut. Jag ser att det här är inte ska. Trying hard to stay alive, fighting hard to keep up a smile. Daylight flashes in you. Jaha. Går bra att bära hoven. Ja, jag märker inte hoven. Hej. Come on now, turn it up, beat him up. I know you want to, I know you do. Seen it in your eyes so many times. The way the sound makes you wild, makes you wanna shout. Let the Ja. Här är... Jättefin! Den är jättefin! Det är den finaste fisken jag har sett. Kom till mig! Vad se! Rakt ner stigen från Ikesjau. Ner i Ikesjokko. Här ska jag tillbaka.
go. The world is yours to chase. I'm standing right here, ready to join your chase. And when you've gone away, I always remember your face. I'm waiting right here in hopes for your heart to change. My hero, why did it change? My heart belongs to you. Jäkla fin movespeed det är. Man. Kör på! Låt den inte löpa ner i tången. Den är lite stor den här. Ja. Eller lite större än de här små du har fått. Hej! Vad säger du till ditt försvar? Ja, att det är den största torsk jag har torskat på. My hero, why did it change? My heart belongs to you in every way. When I try to sleep, I can feel your hair with me. Your head on my chest, but it's all a dream. My dream is yours, but mine to keep alone. My dream is yours, but mine to keep alone. My hero, why did it change? My heart belongs to you in every way. Vänta. Ha det. Säg det ja du då. Va? Ha det. Ha det. Till torsken. Ha det. Nej, han ska ju ha det. Ha det. My hero, why did it change? My heart belongs to you in every way. Time is running late. Gotta get some shut-eye. Tomorrow won't wait. If you think this is a smile, you're a silent mistake. It's not easy to be me, I'm not a shallow man, you see. Always seeking by myself, always end up on a dusty shelf. A fitting image of fading you. A drag queen dressed to kill. Dressed to kill. My body's been through a lot. I've used it and forgot. I've been used and always
sun. But I'm still young, juvenile and infantile. If you think this is a smile, you're a silent mistake. It's not easy to be me, I'm not a shallow man, you see. Always singing by myself, always end up on a dusty shelf.